Faktiskt så känns det nästan för bra för att du ska tro att det är sant. Det är perfekt. Helt perfekt. En bra känsla. Jag är inte så nervös och det gör mig nervös. Att inte är nervös. Så lät det inför världsrekordförsöket utav svenske Daniel Bodin på tisdags förmiddagen. Det skulle bli den längsta bakåtvolten på en skoter. 50 meter långt är hoppet och inhoppningen gick utmärkt i riksgränsen. Även om det ser livsfarligt ut. Sen var det dags för det stora hoppet och det var nu det gick snett. Daniel hoppar av skoten precis innan nedslaget och klarar sig utan allvarliga skador. Vilket är svårt att tro när man ser hur våldsam skoten slår i backen. Så sen när jag var redo och drog till på flippen så det var ju någonting som hände. Rotationen gick lite åt vänster och jag vet inte riktigt vad det beror på, men jag tror att snön blev varm på eftermiddagen och solen låg på uthoppet. Så jag landade helt sidled så jag fick lov att hoppa av i sista sekund och det var nog tur jag gjorde det. Daniel har inga planer på att sluta med hoppet. Han tänker slå världsrekordet och se fram emot nästa försök.